Då är det fokus, ja. Okej, okay, då är det söndag. Och vad gör man när det är söndag? Jo, man köper grejer. Det är det livet går ut på. Man köper grejer varenda jävla söndag. Helt anfådd. Och det är inte för att jag har sprungit, utan det är för att jag är fet som en gris. Eftersom jag inte heter Therese Lindgren så måste jag blurra de här företagsnamnen. Och det är ju inte för att jag liksom inte får visa dem, utan det är ju för att jag vill inte göra gratis reklam. För att en vacker dag så kanske man kan få någonting för att visa de här företagsnamnen. Mm, jep. Men i alla fall, då tänkte jag visa vad det är jag har köpt. Det vet jag knappt själv. Jag måste hämta en kniv. Varenda jävla kniv jag har ser ut så här. Ser ni? Den är helt sned. Det är Petra, min tjej. Hon använder knivar som skruvmejslar. Det är därför det ser ut så här. Det här blir lite... Det blir lite feminint det här när jag ska visa vad jag köper för skor, vad jag köper för jacka och sådana saker. Men det skiter jag i. Och grabbar som håller på alltså som tittar på det här. Ni grabbar som tittar på det här, ett tips bara. Om man beställer kläder, till sådär, om ni har en tjej som jag har, måste ni köpa någonting till henne också. Annars blir de helt tokiga. Här har jag beställt skor. Och då, jag beställde skor. Och så då beställde jag skor till Petra också. Så jag beställde skor till min tant. De här har jag köpt till henne. Och så beställde de här. Så gick jag fram till Petra och så sa jag så här: du, tycker du de här är fina? Hon bara, okej, okay, jag har köpt dem åt i alla fall. Men det spelar ingen roll om hon tycker om dem inte, för att det är tanken. Så fort hon får reda på att jag har köpt någonting så blir hon så här: åh, du köpt dem till mig! Åh, vad god, du är så snäll och god! Åh, vad snäll! Ja. Och då ligger man på plus. Här har jag köpt dojer. Mm. Fan, fräscha de var. Svarta. Mm. Och sen har jag köpt dojer igen. De här var gröna. Jag vet inte, vilket tyckte ni var snyggast? Den gröna eller den svarta? Mm. Skitsamma. Sen har jag köpt... Vad fan är det? Ja, sen så... Det börjar bli kallt som fan ute, så jag har köpt... jackor. Åh, säg inte att den är för liten. Åh, den var lite liten. Den här kommer spricka den när jag sträcker på mig. Alltså när jag gör så här. Det känns när man... Det är svårt när man köper kläder när man är så här fet. Fet som en gris som jag är. Då köper man liksom den största... storleken som finns. Det här är XXL. Och så blir det så här. Men jag kanske kan banta. Banta lite. Jag funderar faktiskt på att banta. Och så göra typ en video om det. Liksom att jag... Ja, att jag väger mig först och så här. Ja, idag har jag, nu väger jag så här. Och sen så, nu ska jag banta en vecka. Får vi se hur mycket jag kan gå ner i vikt. Jag köpte två jackor där eftersom att jag är köpgalen. Fan, det här? Det här känns inte som något som jag skulle ha köpt. Det här är typ någon bomb. Bombarjacka. Bomberjacka. Heter det bomberjacka eller bombarjacka? Mm. Vilken... Den här... Nej, den också... Men det kanske ska vara så här lite. Nej. Ja. Så ser den ut. Så ser jag ut i den. Shit, nu är det grejer överallt här. Sen har jag köpt telefoner. iPhone 7 och Samsung S8 till ett värde av 100 000 kronor. Och de tänkte jag lotta ut till er. Så om ni vill ha en ny telefon,
så ska ni vara med i den här tävlingen. Och tävlingen kommer, reglerna kommer jag berätta på YouTube. Och vinnaren kommer dras på Instagram. Så om ni inte följer mig på Instagram så måste ni göra det. Där heter jag Jonas Livros. Och prenumerera på YouTube-kanalen. Den här kanalen alltså. Så att ni inte missar den här tävlingen. Ja, som ni vet så har jag köpt en cross. Och för när man ska köra cross så måste man ha skydd. Så här har jag köpt. Fan, det här. Knäskydd ser det ut som. Knäskydd. Det är bra så man inte slår sönder knä. Knänen. Det är så roligt att köpa grejer. Det är det roligaste som finns. Jag är ju shopaholic. Så. Ska vi se. Det här är. Skor. Eller stövlar. Crossstövlar. Det måste man ha. När man ska krölla. Storlek 47. Ni vet vad man säger. Stora fötter. Stora skor. Fan här. Tröja. Crosströja, den måste man ha. Jag vet inte varför man måste ha sånt. Men det är snyggt. Det är snyggt att ha på. Yeah, yeah, yeah. All right. Vad fan? Oj, vad var det där? En grej. En knut på här. Så, glasögon. Glasögon måste man ha, så man inte får sten och grejer i öga. Om det är någon som åker framför. Eftersom jag inte har så mycket erfarenhet av att köra cross, så kan jag tänka mig att det kommer vara ganska många som åker framför mig. Eller ja, i början så kör de ifrån mig. Så kör de om mig igen, då kör de framför mig igen. Då kör jag grus. Här har vi... Den här, jag var inne på en crossbutik och så frågade jag liksom, vad behöver man ha alla de här axelskydd? Ja, nej, det är ingen som har sånt längre. De vill liksom, de vill kunna köra så fort som möjligt på crossbana. Och då gäller det ju att man... vänta, jag måste se vad hundar har. Det var grannen. Vad fan gjorde jag av glasögonen nu då? Vänta. Så, det var grannen. Vad fan var det pratade om? Jo, de vill köra så fort som möjligt. De som kör cross. Nej, men de vill köra så fort som möjligt. Och då vill de inte ha sig skydd som är i vägen och så här saker. Men det skiter jag i. Jag vill liksom, jag är gammal. Jag kommer ju slå ihjäl mig om jag sliter med. Så att jag köpte en sån här värsting. Med allt möjligt skit på. Vilket är fram och vilket är bak då? Ja. Oj. Han sa så här inne i crossaffären. Det är svårt att hitta något i din storlek. Du har ju ganska stora armar, sa han. Och jag bara, nej, det menar du lite. Det menar du lite. Så. Så, då har man det så här. Så. Okej, okay. Man kanske inte har skjortan när man ska krölla, men det kommer jag. Sen har vi köpt. Jag känner mig redan så här proffsig när jag har såna här grejer. Armbågsskydd. Alltså, ni, en del kanske tycker att jag är görtönte nu som har alla de här skyddena. Men som sagt, jag är gammal, fet som en gris. Liksom, sen har jag en hel del planerat i framtiden också. Jag kan liksom inte bara köra ihjäl mig. Hur fan får man... Så. Jävlar. Nej, så här är det såklart. Nej, så är det. Så. Men... Jag fattar inte. Och skitsamma. Armbågsskydd. Bam, bam, bam! Jag har köpt mer då. Handskar. Det måste man ha. Stö-
största handskar som fanns. Ni vet vad de säger. Killar med stora händer, stora handskar. Nej, de är för små. Han sa det i affären att du ska köpa små handskar. Så töjer de ut sig liksom. Annars blir de för stor. Det är inte bra om de är liksom för stora. Så, kan de passa? Bra, bra. Då ska vi ha. Så. Åh, fy fan vad varmt det blev då. Jag måste ta med det här. Oj, har vi brallor? Byxor då, som tillhörande den här tröjan. Så, jävlar vad snyggt. Jag får skära mig i näven. Nu måste jag ha hjälm. Det är det viktigaste. Så, nu har jag hjälm. Vart gjorde jag glasögonen? Så. Vad fan, jaha. Jävlar vad seriöst då. Jag sätter på mig allting. Så får ni se hur det ser ut. Sådär. Då har jag skor. Och skor, handskar och allting. Hela kittet. Oj, jag fick en idé. Vänta här. Wake up at mine. Same question always. I'm getting tired. Nu går brandlarmet.